Hon drar för mycket bränsle. Det är orsaken till att höghastighetsfärjan HSS Stena Voyager nu skrotas i Landskrona efter bara 17 år i trafik mellan Nordirland och Skottland. Mike Turnbull har varit maskinchef alla 17 åren och idag lämnade han sin båt med sorg i sinnet. It is very sad. I have to say this is a very, very sad moment. This ship has had 17 years, my best years maybe, of my career. But, having said that, the way that she's being recycled, we don't say scrapped, no, she's being recycled. A lot of the ship can be reused and will live again. Stena Voyager är en av världens största katamaraner och ska inte skrotas på vanligt sätt. Allt som går att plocka loss säljs nu på auktion. Allt, varenda skruv du ser på båten är till salu. Tror ni att ni kommer kunna sälja allt då? Det har jag ingen aning om, det får vi se. Men vi har ganska gott om tid på oss. Vi kommer att sälja så mycket vi kan här idag. Det vi inte säljer idag kommer vi att plocka av båten och lagerhålla för försäljning senare. Men är det ett nytt sätt att jobba, så att sätta in begagnade grejer på fartyg? Ja, det är ett nytt sätt, och det är ju vår egen båt som vi då försöker ta vara på så mycket som möjligt, att återanvända grejerna igen. Så att, ja, det är ett nytt sätt.